Ska vi fortsätta till nästa nu då? Mm. Jag ska till Felicity först till Picard. Men de är väl samma stad? Ja. Ja, det kanske de är. De är väl samma stad? Det är de. Let's go! Då drar vi till Firren. Firrengroven. I Granlunden. Nej, den heter Firrengroven nu. Okej. Okay. Betyder Granlund. Tickar du en gång till, slår jag till dig. Mm. Fight. Sen är det Sture lite bitsk mot mig idag. Aj, aj. Oj, min häst kommer du. Ni är så snabba. Ja, det är inte lätt att ha. Det är väl tre häst, inte? Nemo, du skulle hört mig i morse. Jag var jätteglad. Jag var precis som att jag hade fått den här julklappen. Jag önskade mig till 4 år. Jaha, vadå? Ja, men alltså jag fick den här hästen jag har nu. Mm. Och så var jag så här astrött och övertrött och allt möjligt. Ja. Och så sprang jag runt och ja, alltså jag kunde inte stå still. Jag sprang runt jämt överallt. Mhm. Jag var jätteglad. Ja, för att du kunde färga den? Ja! Ja. Där bara typ 4:30 på morgonen. Och du är knä. Ja. Kalla. Nemo, vi har tappat bort dem. Jag vet. Jag är framme. Oh my god, hoppa! Det är du inte alls det. Det är jag visst. Nemo, jag klockar i staket. Åkte du transport, din jävel? Jag blev överkörd. Blev du överkörd? Jag står här vid Felicity nu. Är det där? Ja, men kolla, Frida är ju här också. Ja. Ni bara fuskar. Ja, men jag tar också transport. Ja, men för i helvete. Ja, fan, jag är ju snart framme. Ahahaj! Wow. Alltså, det här är inte sant. Jag vaknade med att min tumme typ var svullen och gör skitont fortfarande. Och nu har jag typ kuttat mig själv på något sätt. Ni vet, det här tunna mellan tummen och pekfingret, vill säga. Och simhuden? Ja, typ. Simhuden. Jag kuttar mig själv, det gör skitont. Det är vårt arv från fiskarna. Ja, vi var stolta över. Hajarna! Och mamma haj. Och pappa haj. Och mormor haj. Och lilla haj. De tog en arm. Just det, gud, hoppas du kan det. De tog ett ben. De åt upp hamn, eller hur det går. Ja. Det sa så det går det om man jobbar på samma ställe eller samma inriktning, men man kan dem där. Jag gjorde faktiskt en ramsa idag om... Gjorde om du en egen ramsa eller vadå? Ja, du måste kunna läsa den på min blogg. Jaha, okej. Okay. Lilla hästen plopp, rider i galopp. Backe upp och backe men, ner, till han damm, inte syns någon tjej, mer. Snart. Jag är här. Är du här? Men ni kan börja, jag är i Vårdhagen. Hola! Okay. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Det senaste dygnet har en av mina hästar istället sparkat lätet eller ruckit. Det är för att det fiskar i vattnet. Åh oh, nej! Och sedan några dagar tillbaka har han betett sig så himla underligt. Jag känner inte igen min summer breeze. Han har till och med betett sig aggressivt och i vanliga fall är världens snällaste och lärdaste häst. Jag börjar bli väldigt orolig. Kan du snälla hjälpa mig? Det är självklart. Tusen tack! Jaha. Det var bara så. Jag måste vänta på något mer. Om jag slår ner henne bakifrån här. Jag bara, oj! Så snattar jag hon inte med. Så, Nej men precis, släpper vi det. Det känns inte som en vanlig åkomma. Vi kanske borde prata med veterinär i Silverglädbyn. Kan du rida till henne och berätta om Summerbreeze tillstånd? Om du ger mig en snabbare häst! Då kan vi börja prata om det i alla fall. Ja. Vill du på fika så länge eller? Ja, nu ska jag baka tårta. Inte direkt stressade om den där hästen tydligen, eftersom vi ska fika med något. Men okej. Okay. Jag skiter väl i hästen. Nej men! Oj. Ja, men det, det är inte min häst, jag skiter i hästen. Åh, nu lämnade jag mina bakkläder hemma, det var ju inte bra. Ja. Nu kommer jag ju smutsa ner min
fina blåa klänning. Det är inte bra. Jag sa precis tänkte på dig! Medan jag är ordentligt tårtan med glass och bär kan du väl rida dig till Andy och fråga om han vill komma på en fika! Okej, du skrämmer mig. Andy också. Annars vill byta häst. Nej! Vänta, Lucy är ju så vacker i den här färgen. Han tog en arm. Han tog ett ben. Ett andra ben. Och det var blod! Den går ungefär så faktiskt. Blått. Oj! Nej. Det är Adel vi pratar om, eller? Blått. Avel. Adel. Ha så roligt när ni filmar. Ja. Jaha. Puss, puss. See you later. Alligator. Puss, hej. Jag ska också gå, antar jag. Nej. Jag tror det är vän som nalkas. Men ni får ha det så bra. Okej. Okej. Hejdå, fiskarna. Hejdå. Åh, nej, det var väl rädda. Men var ska du någonstans? Vi ska till Andy. Ja, du rider förbi honom. Ja, jag vet det. Tusan också. Eller? Nej, jag vet inte vad Andy är ens. Du borde ha kommit hit ju. Jag såg bara en blå prick, men jag kom på att det var de andra två. Eller de andra. Ja, jag vet inte. Han måste väl vara här borta någonstans. Är du rosa? Japp. Det var inte du som kom. Jo, där kommer du. Ja, men då red jag ju förbi. Tusan ja. Också. Ja. Dumma Andy. Åh, farmors pannkakstårta är bland det bästa jag vet. Jag har dock fullt upp just nu, men spara en bit åt mig, snälla! Okej, ska du tillbaka nu då? Ja, jag gissar på det. Och sen ska jag väl tillbaka till Andy igen för att hämta hit. Ja, säkert. Seriös, varför har jag inte levlat upp denna hästen för? Jag vet inte. Jag har totalt glömt bort denna hästen. Tackar. Ja. Då måste du börja göra det. Ja. Du har väl levlat upp alla andra hästar, eller? Ja, det har jag. Emmeland kommer bli glad när hon ser det här avsnittet för att hon brukar liksom vara såhär min levelkompis. Vi brukar alltid levela tillsammans och skypa tillsammans och, och nu har ju hon inte kunnat göra det på länge eftersom jag har levelat upp alla mina hästar. Men nu har jag ju en häst här som inte är färdig levelad. Kommer jag bli jätteglad och kommer ju strika av lycka nu. Ja. Ja. Här står fan och utanför nu. Och nu är jag redan klar med tårtan och fan. Stackars Andy! Min pannkakstårta är ju hans favorit! Men vi får väl se till att spara en bit till honom, hur som helst! Efter allt slit är vi väl värda en fikastund i lugn och ro nu! Eller vad säger du, Brigitta? Slå dig ner och hugg in! Ja! Nu ska vi ta en tårtbit här. Äta, men för fan jag satte mig inte ens. Jag står och äter. Det, va? Ja. Det funkar väl också tydligen. Jaha. Jag slår mig ner. RAP! Åh, så renant. Har jag helt tappat bordskicket? Vilken härlig dag det har varit, eller vad säger du, Brigitta? Jag tycker bara synd om Andy som inte hade tid att fika med oss. Har du lust att rida ner med en bit tårta till honom? All right. Jaha. Då ska vi ner dit igen. Ja. Det är mysig fan på. Ja. Vad var det för, vad var det för event de skulle ha? Jag vet faktiskt inte. Jag har inte kollat. Det skulle vara jättekul, sa de. Jaså. Då missar vi det. Ja. Jag vet aldrig vad det är för event. Jag har typ inte koll på sånt. Nej, men jag brukar kolla, men varför rider du värsta omvägen? För jag kan inte de genvägarna. Vi får hoppa ner för stupet där. Nej, man måste vara laglig. Nej, men laglig? Ja. Nu står jag vid Andy här. Bara för att jag ska kolla vad de ska göra. Ja, gör det. Så stack jag med skitungarna. Mm-hmm. Jag var orolig att jag ska bli utan. Tusen tack till er båda. Snygg kockjacka. Jag har ju inte ens på mig för fan. Jag har en gammal keps som skulle passa perfekt. Här, ta den. Mitt huvud har ändå blivit för stort för den. Nu ska jag äta tårta. Nom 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 nom. En ny keps alltså. Ja, men åh. Oh, den var ju mycket finare än den gröna jag hade. Frågorna.
är den gröna bättre, för då ska jag ha den gröna. Rida 2, hoppa 4. Den gröna har rida 3. Ja, men fan, nej. Då, vi fortsätter köpa den gröna då. Ja. Fantastiskt. De ska ha sån här, vad heter det, lära känna varandra event. Jaha. Då räddar vi väl bort veterinären då. Ja, var vi klara med hon, kärringen nu? Ja, det försvann här i alla fall, uppdraget. Så det är bara den kvar med veterinären. Ja. Åh, herregud, vi skulle ta ut transporten. Ja, tusan. Nu har vi ändå ridit typ halva vägen. Ja. Jag får börja levla den här hästen direkt nu ikväll. Ska du? Va? Ska du? Nej, skojar bara. Jag ska upp så jäkla tidigt imorgon, så jag måste ju gå och lägga mig oss dit. Ja, ja, när ska du upp? Jag måste åka hemifrån vid 7. Ja. Så... jag vet inte vart jag springer just nu, men... men då kan du typ gå och lägga dig vid 12. Nej, är du galen? Jag måste ha minst 8 timmar sömn. Va? Så säger jag också! Ja. Nej, men så jag måste gå upp typ 46 kanske. Ja. Och det är väldigt tidigt för mig, tycker jag. Och sen så är jag i skolan till 5. Och så kommer jag till hem för 6. Så jag har lite så halvångest över min dag imorgon. Jaha. Värsta mördad dagen känns så. Jag brukar också säga så att jag måste ha mina 8 timmar sen. Ja, men de är viktiga. Ja, men det blir ändå att jag typ bara sover 7 timmar. Nej, jag vet. Jag går och lägger mig så sent, även om jag ska upp tidigt. Ja, jag vet. Jag brukar också göra det. Men jag kände nu när jag ska vara så himla lång dag imorgon så... mm. Jag har faktiskt valt pigg. Ja, ja, jag är ledig, man. Wee. Fan. Har du varit i skolan idag? Nej, jag var ledig idag också. Nämen! Vad är det för fusk? Nej. Jag vet inte. Alltså, vi brukar annars ha föreläsningar på tisdagar. Men nu hade vi den på... eller igår. Och det är så roligt för min lärare vi har. Eller han, juristen. Mm. Han sa så att jag fick ju inte ha föreläsning med det i morgon. För att det är ingen som skulle tro på det. Det jag sa eller något sånt där. Ja, men titta, ja. Det här har de ju bytt ut veterinären. Mm. Till kort. Är det Nemo som står här? Ja, Nemo. Fast jag är fortfarande veterinärens huvud när man snackar med henne. Mm, ja, jag vet. Jag såg det också. Och jag har bara klätt ut sig. Ja. Oj då, det här låter verkligen inte bra. Jag behöver lite tid till att fundera på detta. Det känns lite bekant det här. Hur som helst så är det viktigt just nu att få hästen att äta och dricka. Jag har en idé. Vill du hjälpa till? Ja, det vill jag. Sjuka djur äter ibland inte frivilligt, men om man matar dem direkt ur händerna kan det vilja äta. Vill du prova? Under tiden ska jag läsa igenom veterinärböckerna, eller veterinärböcker och gamla anteckningar. Du kan rida tillbaka till Felicity och berätta att jag undersöker saken. Ska jag ta transporten nu då? Ja, tack. Tråkig väg att rida också. Ja, speciellt om man har så jävla sölig häst. Ja. Inte tränad alls. Oj. Oj, jag åkte på rumpan ner för det där berget. Laddar, laddar. Jag är framme. Jaha. Nu är jag framme. Så, du har pratat med veterinären. Vad sa hon? Det här sa hon. Bla bla bla. Oj, hoppas att det är för allvarligt. Men näringen är såklart viktig just nu. Så mata direkt ur händerna låter som en idé. Låt oss testa. Ta det här och mata Summer Breeze. Han står till vänster i stallet. All right. Antar att man måste hoppa av hästar så gör det nu direkt. Mm. Det var den fulaste hästen jag har sett. Va? Jaha, jag måste använda hink också. I vatten. Så ja. Det tycker jag bara om när jag matar, det är därför. Åh, vad skönt att du fick i honom lite näring. Nu känner jag mig lite lugnare. Ja, det blev en klocka där. Då har jag ingen med... Jo, det hade jag. Nu fick jag en ny här. Mm-hmm. Godset trädgårdsmästare hos Björn. Men fan är det? Då ska vi till vingården.
vingården. Okej, okay, vi tar transport. Ja.